Den här gången så går jag igenom uh, trängens area. Eh, Om man har en parallellogram, som ni ser här nu då. Man har en parallellogram här. Den här är en parallellogram. Om man har en parallellogram eller en rektangel, kanske det är lättare att se för en rektangel först. Om man tar hälften av den, Så, så har man hälften och har man en triangel. Och det är hela tiden, om man räknar den här arean för den här rektangel, så räknar man basen gånger höjden. Men på grund av en triangel, det är bara hälften av den. Så det är därför att man dividerar istället med två. Alltså arian på en parallelogram. Dividerat med två. Kom ihåg höjden, det är jätteviktigt. Att höjden är inte den där eller där. Det måste vara rakt från den högsta punkten. Det ska vara eh, från den högsta punkten, vinkelrätt mot basen. Så basen är fyra här och höjden är tre. Och sen dividerar man med, med, med två. Så räknar man eh, basen, är äh, till en triangel. Ska ta en till. Den här är en rektangel fortfarande. Till exempel. Även om jag gör så här. kan rita med en annan Även om jag gör så här. Så ser du att den här, om jag tar en, dividerar den här. så den och den är lika och den och den är lika det betyder att den hela det här området då är bara hälften av det hela. Så det spelar ingen roll hur er en triangel ser ut. Det är hela tiden hälften av en parallellogram och parallelogram i det fallet som jag har använt nu är rektangel så länge det är en parallelogram. So, parallelogram, parallelogram är rektangel också. Och det kan vara kvadrat också. Ni måste, ni måste, jag, har, jag har gått igenom den i matte, direkt 7. Därför man skulle kunna se vad skillnaden mellan dessa. So, Parallellogram, i speciell fall av parallelogram är rektangel. speciell fall av en rektangel är kvadrat. Eh, om ni har glömt det. Så alla kvadrater är rektangel och parallellogram men inte alla parallellogram kvadrater och rektangel. Ja, det är lite, lite svårt kanske att förstå. Men... Ja, hur ska jag förklara mer? Ja, det är ett speciellt fall i alla fall. Men rektangel och kvadrat och rom. De är parallelogram. allihopa. Så för att räkna, räkna eh, trängens orga, ni måste ta hälften av den parallelogram, alltså basen gånger höjden, den här är höjden, dividerat med 2. Alltså basen gånger höjden dividerat med 2 därför att det är bara hälften av en parallelogram.